Hej och varmt välkommen till Cupstudion. Fotbollsfesten på sportfältet i Bålänge och Siljasvallen i Leksand är i full gång. Slutspelet har dragit igång och kommer fortsätta hela dagen i morgon. För att matcherna ska fungera så krävs det domare på planen och Sveriges bästa domare genom tiden har jag med mig här i studion. Jag säger varmt välkommen till dig Jonas Eriksson. Tack. Du, du är ju tidigare domare, men nu benämns du även som drake, författare, expert i tv-sändningar. Vad skulle du själv benämna dig som? Multisysslare. Jag gör så otroligt mycket. Inte en ena dagen eller en andra Jag har nya agendor hela tiden men jag tycker det är otroligt kul. Du glömde det viktigaste, fotbollstränare, fotbollstränare. till ett lag som är just här på dala Det är nog det roligaste jobbet jag har. Kul. Hur mår du idag och Jag mår jättejättebra. Att vara på dala är en energikick utan dess like. Trötthet såklart, timmarna blir ganska få i, i sängen och i sömnens tecken. Men man får så mycket energi att vara här. Se spelare, ledare, föräldrar, morföräldrar, glädje vid mål, besvikelsen vid förlorade matcher. Se domarna, det är ett lag som inte folk tänker på hur kul de har. Folk reser hit från hela Sverige för att vara med på den här fantastiska fotbollsfesten. Så att det är otroligt kul. Härligt. Bortsett från den här turneringen, då, vad föredrar du att göra på sommaren? Får du någon semester? Ja, men jag tycker ju att jag har ett jobb där jag nästan alltid har semester. Mm. Eller aldrig har semester. Jag tycker att det är kul att hålla igång hela tiden. Men jag försöker alltid att ta någon vecka ledigt. Det blir till Italien en vecka med familjen. Det blir en veckas fjällvandring i Hemavan det ett vinterhus. Och så hälsa på mamma och pappa i Luleå. Men sen hänga hemma. Vi bor i Sigtuna som är en fantastisk stad. Sveriges första stad som är jättefin. Där man kan verkligen njuta av sommaren och vara ledig några dagar. Så innan hösten kommer igen. Du är ju benämnd som Sveriges bästa domare genom tiderna. Vad skulle du säga att nyckeln är för att just du blev så pass bra? Ja, men det är såklart en del faktorer som kan påverka. Det. Sen med Sveriges bästa, det, är ju, det finns ju ingen riktig statistik och ranka men tack och kul att du säger det. Jag tror att en sak som hjälpte mig på vägen var att jag var en tuff och ganska jobbig spelare på planen. Jag var ofta arg på domaren. Och när domaren lyckades avväpna mig, svara på frågor, vara trevlig, Svarade mig på ett, ett ärligt och trevligt sätt så förstod jag att sådär skulle jag göra om jag dömde. Och sen började jag döma och försöka applicera och jobba på det sättet. Det är en sak. En annan det är en sak som har hjälpt mig det är med spelförståelse. Att förstå vad som händer i spelet. Var kommer bollen att hamna näst, Vilken situation kommer att dyka upp? Så man är alltid lite, lite förberedd som domare. Och det tredje och sista det är nog att jag har jobbat ganska hårt. Jag lagt ner många timmar, dömt många matcher, sett mycket fotboll och varit duktig på att förbereda mig. Och de i sättet tillsammans gjort något. Det hjälpt mig på resan. Mm. Vilka egenskaper skulle du säga är nyckeln till domarna som kollar på det här att vara en bra domare? Jag tror lyhördhet, att lyssna. Kanske inte på alla supportrar, alla föräldrar, alla spelare som har synpunkter men på de instruktörer som finns. Vad gör man bra? Vad gör man mindre bra? Och sen att kunna erkänna att det blir fel. Man gör fel som domare, det gör man som spelare också. Man ser att en domare tar 300 beslut på en match eh, och man spelar två gånger 25 och spelar 7 mot 7, kanske det är färre beslut. Men förstå när blev det fel och vad berodde det på? Vad gjorde jag för någonting? Rörde jag mig för dåligt? Var jag för feg? Stod jag kvar och väntade? vad är för trött? Och sen se till att det felet ska inte hända igen. Det är samma som en spelare som gör ett misstag. Om man inte identifierar misstaget och försöker göra någonting åt gör man ju samma misstag nästa match. Och som domare måste man tänka på samma sätt. Mm. Du har ju dömt väldigt, väldigt länge i Sverige i Allsvenskan men också haft en fantastisk, in, fantastisk internationell karriär. Vad är skillnaden på att döma internationellt och i, i Sverige? Man ser i Allsvenskan är det väldigt mycket mer förutsägbart. Det är 16 lag och man känner till spelarna, laget, spelsätt. Man förstår ofta vad som ska hända härnäst. Och så slängs det ut i Champions League och döma Basel mot Manchester City. Manchester City kan du ju väldigt väl, för jag vet exakt hur de spelar, vilka spel man använder. Men hur bra är Basel egentligen? Hur bra är schweiziska mästarna mot ett lag som är eh, i topp i England till exempel? På vilket sätt kommer de att spela? Det är en oförutsägbarhet hela tiden som är speciell. Det är skillnaden. Eh, sen tycker jag också att det finns såklart tempot. Det går snabbare internationellt. Det är färre tillslag precisionen är större och spelarna är individuellt sett mycket skickligare. Blicken för spelet är bättre. De bästa spelarna vet redan innan de får bollen vad de ska göra med den. Det innebär att det går på ett tillslag och man måste som domare vara ännu mer på tå snabbare och kunna ta rätt beslut. Härligt. Vi är ju på Dali Cup. Mm. Vad föreläste du om det då? För du var ju på scen klockan två idag. Mm. Vad pratade du om? Jag pratar om mitt, mitt liv, mitt ledarskap, vad som har påverkat mig att bli en bra domare och vad som har på, hjälpt mig på vägen att, att kunna nå de framgångar som jag gjorde som fotbollsdomare. Som även går att applicera om man är ledare eller om man är chef på en arbetsplats. Det är ingen större skillnad. Det handlar väldigt mycket om att, att försöka förstå vem som finns på den andra sidan. Att alltid förbereda sig för uppgifter. Den domare som går in till en match och inte har en aning om vad som ska hända blir aldrig framgångsrik. Den ledare som går in till en match och inte vet vilket lag man ska ha när man ska ha genomgång, den kommer aldrig lyckas. Spelarna kommer aldrig och instruktion. Så där ligger jättemycket. Sen pratade jag och berättade lite anekdoter, händelser, spelare. Sen var det fantastiskt kul att kunna ha en liten frågestund efteråt för att ge möjlighet att folk faktiskt fick ställa frågor. Och det var, herregud, det kom jättemånga frågor. <laughs> Vi hade kunnat stå kvar där än idag och <laughs> frågorna bara bubblade ut och det var fantastiskt att vara där i solskenet. Mm. Du är här som egenskap av tränare för din mm. dotter och hennes lag. Mm. Så du har ju sett en hel del matcher. Vad skulle du säga om domarna på KUPA? Jättehög nivå. Vi har pratat om det, jag och de andra ledarna, att det är fantastiskt hög nivå. Självklart något fel här och där, men det, det är det alltid i Men bra, hög nivå, eh, engagerade. Då ska vi veta att jag vet att, jag pratar med en, åttonde matchen, då blir man trött i benen. Då är det svårt att springa lika mycket som efter första. Och dessutom regntunga planer till viss del. Men de är engagerade, passionerade. Idag hade vi en, tycker jag, en jätteduktig domare som släppte på spelet. Eh, flickor, eh, 13 år. De måste kunna spela fysiskt men ofta blir det avblåst alldeles för mycket. Den här domaren hade en jättehög så sa han efter matchen, jag gick och berömde honom för det, sa ja men jag gillar att det ska vara lite tuffare tag och det gillar jag också. Inte fult, inte oschysst men just det fysiska spelet för det gagnar, det blev en bättre match på alla sätt och det har vi att tacka domaren för idag. Kul! Mm. Vi har ju en del elitgäster som gästar var mm. eh, nuvarande elitgäster. Och eh, vi har fått in frågor från tittarna mm. om du har dömt eller kommer döma någon match under cupen? Eh, jag är inte uttagen i alla fall. Sen får vi se, jag har jag inte licens, jag har inte gått någon formell utbildning. Sen tror jag att jag skulle klara både regelprov och formella utbildningar. Vi får se vad som händer. Jag har ju ett lag att hänga med eh, många matcher så att det är svårt att pussla ihop. Vi får se. Jag kanske dyker upp på linjen eller som då. Vi ska aldrig säga aldrig. Sen vi måste jag, få, se. jag måste få förtroendet också. <laughs> vad skulle du säga att det är det bästa med Dallicaty det bästa med dala Cup är närheten till allt, att allt finns på samma fält. Jag har varit på andra turneringar där man får åka bil till andra delar av stan och den transporttiden. Nu kan man gå tillbaka till skolan, duscha, byta om, käka lunch, gå ut på sportfältet igen. Gå tillbaka så att allting finns nära. Det är något extremt positivt och unikt tycker jag för dala Cup. Det är en väldigt vänlig och trevlig stämning. Den är inte för stor turneringen, så blir en för stor tror jag att det finns en risk att Ja, att man tappar bort sig själv, varandra. Men just den här lilla närheten, men ändå inte så litet att man har koll på alla lag och alla matcher. Oj vilken plan! är plan fyra? Och så får man gå runt och leta. Så den tycker jag är otroligt häftig. Mm. Ni tittare har ju haft möjligheten att skicka in frågor till Jonas och den, ja, den absolut vanligaste frågan är ju hur blir man som dig en bra domare? Vad, du nämnde det tidigare men vill du ta mm. det igen? Nej, men jag tror att det handlar jättemycket om att bestämma sig för någonting oavsett om du blir en duktig programledare, eller om man vill bli duktig bilförare eller, eller fotbollsförare. Jag vill bli duktig på det här. Och så kan man tänka om jag vill bli duktig då måste man lägga ner tid. Det är tid som är nyckeln till all framgång oavsett vad man blir. Den bästa fotbollsspelaren, det är många timmar. Och Då gäller det att vara beredd att göra det. Och Det kan vara att man pluggar regler, att man ser till att man är duktig på att titta på sina matcher, att man kan filma sig själv någon gång. Ha duktiga kollegor som vågar säga ifrån när man gör fel. och Lära sig av misstagen. Och sen framförallt se till att det är kul. Det är en mycket enklare och döma många matcher, lägga ner mycket tid om man tycker det är kul. Man ett leende och sina läppar. Tycker man det är tråkigt då är det jobbigt varenda match, varenda regelprov. Så jag tror att hitta den här glädjen i det hela. Ha bra kompisar för en när det går dåligt då behöver man komma och säga, kom igen nu nu kör vi, nästa match blir bättre. Det är otroligt viktigt att man har det umgänget runt omkring sig. Mm. Det är ju inte bara domare som tittar på den här sändningen utan det är även spelare och föräldrar och ledare. Mm. Vad skulle du skicka med för tips till spelare och ledare gällande hur man beter sig mot domare? Mm, jag skulle säga att det finns ju 22 spelare på en fotbollsplan om man nu spela 11 mot 11 och det behövs en 23 spelare för att det ska bli match, en domare, ett domarteam. Eh, utan det laget, utan dem, den aktören så blir det ingen match och därför måste vi tänka på hur vi yttrar oss, vad vi säger, på vilket sätt vi kommunicerar. Ja men jag sa ingenting, ja men visa inte mycket kroppsspråket. Och jag tror att gå fram och beröm domaren. För det är en numbers game, som med allting. Ju fler domare vi har som börjar döma, ju fler domare kommer vi få på toppen som är duktiga. Har vi färre som vill fortsätta, som vågar fortsätta, ja då kommer vi få sämre kvalitet. Så att vi ska behålla så många som möjligt så länge som möjligt. Då kommer vi också ha den topp vi har. Vi har haft domare i stora mästerskap väldigt länge. Just nu är det lite tomt. Det kommer att bli bättre framöver. Jag tror det är viktigt att tänka på. Mm. Vi behandlar alltså domarna med respekt under slutspelet som nu väntar ikväll och även imorgon. Tack för att du gästade Cupstudion Jonas. Tack för att du fick komma hit. I morgon kör vi en tillsändning sändning härifrån Cupstudion och vi säger på återseende. Pup-studion presenterades i samarbete med Hushagens Fastighets AB samt Mikromedia. Vi får ditt företag att synas.